starta eller funka armar och sånt till att klappa med. Och... Ja. Det är så. Ja, vad skönt. Jag är från Malmö. Och nu är Lund. Alltså det är nästan lite så här. Alltså inte läskigt men ändå lite så nytt och spännande. För att i Malmö vet jag ju att jag klarar mig. Alltså jag vet hur man hanterar en kniv. Jag kan spränga en bil. Och jag kan sno en cykel. Fast det lärde jag mig i Lund i sen jag pluggade. Nej, det är inte så att jag inte alls lärt mig. Det är lillebror sköter det. I vår familj. Nej, förlåt mamma, det är inte sant det heller. Nej. Jag har mamma och pappa i publiken idag. Alltså det är värt en applåd. Eller hur? Det är modigt. De vet ju inte alls vad jag ska prata om. Nej. Precis, men det med lillebror var inte sant heller. Han är alldeles för snål för att ge bort en snodd cykel. Men att jag är Malmöbo, det är sant. Det är sant. Och vi har lite komplex det där när vi är i Lund. För att ni bara vet en massa saker. Ni liksom bara kan saker och fattar saker och stora ord och sånt använder ni. Så det har jag lite tagit fasta på. Jag tänkte att jag har övat en hel vecka på att lära mig stora ord och spännande kunskap. Så det tänkte jag att vi skulle använda idag. Jag tänkte att jag kanske kan lära er någonting. Så att ni kan, ja, på ett lite Malmö-twistigt sätt. Så att det är ju, alltså det är kanske mer annorlunda ord än stora ord. Och man kommer nog att få jobba lite hårt och få in dem i det vardagliga samtalet. Lite grann som zigenarfink och vad heter den med den här kafferduvan som vi nu liksom kämpar på att fan, måste de ta bort den? Det kommer bli sjukt svårt att ta bort ur vårt dagliga språk, alltså. Jag känner att man kommer att få kämpa, att det inte var boom. Men vi övar. Så att, då tänkte jag att då ger jag lite nya ord. Och så blir det lite som en frågetävling. Och är ni med på det? Ja. Känns det okej? Känner ni er smarta och skarpa och redo att ta in en nytt? Bra. Har man druckit öl så då vet man. Då är man smart. Så. Funkar den där? Ja, då får man gärna ha lite töntiga. Så. Ja, vi testar. Frågekort, där har man på Melodifestivalen. Så vi börjar. Vi har skrattat, ja det är bra. Och jag vet att jag är från Malmö, ja det har jag. Och då kommer första ordet. Går den att höja närmare ansiktet? Ryan? Can it be sort of like... Raise the volume? Exactly. Not the volume, but the thingy, the stick. If you're a man, you should know what to do with the stick to get it longer. I'm going to my face with it as you do with your girlfriend. Wow. Pardon my French. That's what he does with it. Yeah, that's what he does with it. He sticks in people's faces. I'm not comfortable with your stick. Well, me? I'm not a good help. Ah, that works. Okay, cool. Thank you. And sorry for embarrassing your husband. Okej, okay, vi kör första ordet. Är det någon som kan detta? Vad är skrapfnas? Det är ingen som kan det. Nej, då ska vi höra det. Ett väldigt finurligt ord. Det är namnet på materialet man skrapar bort på exempelvis en trisslott. Det behövde man ett ord för. Alltså tänk för, de sitter där på Trissel och TV4 och så åh, vad ska vi göra med det här? Oh. Och någon kallar det bös och någon kallar det liksom grejer. Och, alltså det blir riktig ordning. Men nu så kan man kalla till möte och fråga vad man ska göra med skrapfnasproblemet. Alltså bara en sån sak. Och likadant man kan säga, hur återvinner vi skrapfnaset? Alltså det ändrar ju, jag tänker hela TV4s vardag. Alltså de måste ha jättemycket skrapnas. De har ju skrapat i flera år och så är det jättelåter. Om man liksom kunde samla på det och göra någonting av det. Alltså man får klura på det. Någon som har någonting sånt spontant vad man kan göra med skrapnas. Nej? Sanda, ja det ska man kunna göra. Ja, på tal om att göra av saker, har ni ätit de här babybellostarna? Med sånt rött runt? De
dem kan man så här trycka ihop och så gör man små lerfigurer av dem. Bara som tips, ifall ni inte har testat, så att det är ganska bra på tågresor och sånt, så Baby Bella alltid är ett välkommet sällskap. Och när jag tänker på det här med skrapnas och samla på saker och något som inte riktigt blir någonting, då kommer jag att tänka på min gamla klasskompis i mellanstadiet. För han samlade på kråkor i en burk. Ja, det var äckligt även i femman. Men det blev så mycket av det, så att han tvingade till och med sin lillebror att bidra till burken, men det blir ingenting av den då de liksom bara så torkade. Alltså det är för mycket vätska på det, så det blir som ett pulver där på botten. Och det önskar jag att jag visste när jag var yngre, för att mamma, håll fan. När jag var liten så satt jag mina kråkor bakom sänggaven på mina föräldrars säng. Nu är det sagt. Och jag var jättenervös när mamma började prata om att hon skulle måla om, för det innebar att man var tvungen att flytta sängen. Att vilken ångest jag hade i flera veckor. Och då önskar jag att jag hade vetat att det blir ingenting av det. Det blev bara liksom som något stoff på golvet, för de hade lossnat och allting. Så. Ja, nu vi åker ett varsitt tåg hem. Vi går vid. Just det, jag tror att Jonas, han gick vidare och blev allmänläkare. Bara så ni vet, ifall ni, är det någon läkare som tvingar på er att göra toppsundersökning, så då är det Jonas. Ja. Jag fick en helt annan egen koppling. Jag gjorde inte det här trisslottkopplingen.